Men se, god afton, ljuset är på väg tillbaka, äntligen, gud vad skönt. Jag rår inte för att jag inte tycker om detta är vintermörker. Det är så jäkla dränerande för mig. Ljuset är välkommet, fantastiskt. Ibland får jag sådana här ryck, vet du, och bara vill göra mig av med saker, vet du. Fastnar någonting här. Göra mig av med saker. Städa upp en garderob och gör av med grejer. Väck. Jag vill ha fungerande prylar, alltså funktionell. Funktionalitet är intressant. Men inte speciellt mycket andra saker. Inte speciellt mycket prylar som bara står liksom, som inte har en funktion. På något sätt så vill jag, och min känsla för det är sådan att jag får space, jag får utrymme, jag fyller lungorna med när jag har rensat upp, va. Det blir precis som att jag får ny luft, jag får utrymme att andas, jag känner frihet på något sätt. Och jag påstår att vill du ha något nytt, vill du ha förändring i livet, så måste du göra av med saker först. Du måste skapa utrymmet för det nya. Du måste skapa utrymme, du måste skapa förutsättningen för det nya. Så att rensa upp. Göra färdigt. Det är allt som inte behövs, allt du inte behöver längre, allt som bara är, allt som bara ligger. Det ligger saker i lådor, det hänger saker i garderober, det finns saker i lådor. Undanstoppade förrådet eller något sånt där. Nej, det ligger inte speciellt länge hos mig. Jag vill göra mig av. Jag tycker det är skitskönt att slänga saker på soptippen. Det tycker jag faktiskt. Men sen kan man ju naturligtvis skänka till loppis och skänka till klädinsamlingar och allt möjligt. Varsågod, gör det. För att det är alltid någon som behöver det du inte behöver. Men det är viktigt att göra så med grejer så att det inte liksom belamrar. Det blir ett stopp i energin när man har för mycket grejer, tycker jag. Och det där flödet, det där energi in, energi ut, det där eviga flödet, det är intressant. För att det känns som energin får utrymme, det får liksom, det är fräschare, det är friskare när saker och ting det är som vinden susar igenom en, eller det är som vågorna som bara kommer och går och kommer och går. För så är det ju med prylar, de ska vara hos dig ett tag och ibland ska de väck och sen kommer det nya grejer, så ska det väck prylar. Saker. Kanske till och med människor. Att inte hålla fast vid någonting som inte gynnar dig, som inte fungerar, som inte är någonting att hålla fast vid. Våga släppa taget om det som inte funkar längre. Våga. Det ger dig luft. Det ger dig ny syre i lungorna. Det ger ett nytt utrymme. Det ger utrymme för något nytt. Ja, jag tycker om det. Jag gillar det. Jag tycker väldigt mycket om att skapa utrymme. Göra så med grejer. Men det gör det. All kärlek till er.